I Mora med Morakniv så är långt att det tire. Kraftig bröve och drar jag att ta. Och driver omore och slipjorde. Sen smörjande och styr. En fram till idag är mitt åksamme. Över arve för fäder. Vi räknar vi ett lån för hantverkse. Så går i arv generation efter generation. Latt de där skarpedjen där arbetet. Morkniven blir en del av det.